Hej och välkomna tillbaka till min kanal och ännu en vlogg. Jag har precis gått upp, jag är trött idag. Vaknar upp till ett sms från Elgiganten där det står att nu har de flyttat datumet för att datorn jag har beställt ska komma in i lager från den 15 till den 22. Så nu har de varit den 1, den 8, den 15 och nu den 22. Jag tror aldrig jag kommer få se den där datorn. Jag håller på att fixa med en vlogg. Jag började ladda upp den igår precis innan jag gick och la mig. Så jag har liksom inte fixat med någonting. Det ser ut som det är lite roligare väder idag i alla fall. Igår så regnade hela dagen. Det var verkligen skittråkigt väder. Jag var så jävla omotiverad till allting. För jag skulle egentligen vlogga igår också. Men alltså, jag gjorde ingenting igår. Så det var bra att jag inte gjorde det. För det enda jag gjorde igår det var att sitta här och spela Sims. Alltså jag var inte ens ute och gick eller någonting. För vädret var så tråkigt. Jag frös och... Nej, Selma. Nej, pilla inte i glaset. Så, jag duschade precis. Alltså, jag skulle egentligen ut och gå och hunda, men... Nej, alltså, jag orkar inte och jag har inte ätit frukost för jag mådde ganska illa när jag vaknade så jag har inte velat äta någonting. Så då kommer jag bara bli skithungrig mitt när jag ute går och ja, inte bra. Men jag tänker att jag ska ligga här i sängen och chilla lite. Jag är jättetrött. Alltså, det var så jobbigt igår. Jag låg här i sängen. Och det hördes, alltså det var ett sånt jävla jobbigt ljud. Alltså det lät typ som någon slog på en trumma. Och klockan var så här efter 12. Och jag bara, vad fan är det som låter? Alltså jag kunde inte somna överhuvudtaget. Och det tog jättelång tid för mig innan jag liksom lyckades tänka ut vad det var för någonting. Och då var det som, det hade regnat hela dagen igår. Det var som det droppade på balkongerna. Och det låter ju som att, men det borde inte låta särskilt mycket. Men det lät så jävla mycket, det typ så här ekade i hela kvarteret. Jag stängde alla fönster och dörrar och sånt här. Men våra fönster måste vara jävligt dåligt ljudisolerade. För det lät precis lika mycket. Och jag hade öronproppar och jag hörde fortfarande det. Så jag fick starta en film på tvn. Och har ljudet ganska högt för katterna var även skiträdda för det här ljudet. Alltså de låg så här, eller de gick och strök så här liksom mot golvet och var skiträdda. Men de blev mycket lugnare när jag satt på tvn för då hörde man det mer typ. Alltså det var jättekonstigt att liksom så här droppar på balkongräcket kan låta så jävla mycket. Så jag somnar jättesent, det är väl därför jag är så jävla seg idag. För att jag inte har sovit ordentligt. Ja, men alltså, jag har jättemycket mardrömmar. Jag drömmer mardrömmar varje natt när jag sover själv. Så jag sover inte bra. Jag har legat här nu ett tag i sängen. Jag har även ätit lunch. Jag har haft en liten en dipp, om man säger så. Men jag har i alla fall kollat på lite jobb. Mest till Sebbe, som jag har skickat till honom. Vi tänkte att vi skulle gå igenom det liksom tillsammans i helgen och så här. För han har ju bara ett sommarjobb just nu. Så han behöver ju någonting till hösten också. Och sen så har jag även kollat lite som jag ska söka. Men det är liksom... Alltså det är så jävla dumt. Jag måste ju söka jobb just nu. För jag är ju inskriven på Arbetsförmedlingen. Och kommer vara där tills den 31 augusti. När jag liksom börjar plugga. Men... Det känns ju så jävla konstigt att söka massa jobb som jag liksom inte ens... Alltså jag kommer inte kunna tacka ja till ett endaste jobb för att jag är redan upptagen liksom. Men jag måste ju söka jobb annars får jag ju inga pengar. Så det känns ju så jävla bakvänt.
Ja, alltså liksom det är ju liksom inga jobb som är aktuella för mig just nu. För jag är inte intresserad av att ha liksom ett extra jobb när jag pluggar heller. Så liksom sådana jobb är inte intressanta för mig heller. För jag tänker inte jobba samtidigt som jag pluggar. Det är bara om utbildningen är skitlätt och jag känner att jag kommer kunna göra annat. Men vad de har sagt innan så är det jätteintensiv utbildning. Och de rekommenderar att man inte liksom gör något annat än själva utbildningen. Utan det är liksom så här 40 timmar i veckan som ett heltidsjobb. Och att just det är väldigt intensivt eftersom det bara är 1,5 år. Så liksom jag, för det var någon som ringde mig från Arbetsförmedlingen när jag skulle ha något sånt här samtal. Och hon bara, ja men jag tycker i alla fall att du ska söka extra jobb. Och jag bara, ja men jag vill inte ha ett extra jobb. Bara, ja men det kan ju vara bra. Bara, nej det kan det inte. Jag fattar inte varför vissa människor har så svårt att förstå att typ plugga är mer än ett heltidsjobb. För oftast måste du göra väldigt mycket efter tiden som du också är i skolan. Vissa människor har väldigt svårt att förstå det. Alltså det är ju 1000 gånger lättare att jobba än att plugga. För man jobbar så bara man går till jobbet, sen går man hem och sen så är det det. När man pluggar så är det ju fan det enda man tänker på. Jag har fått ett paket till ICA. Så jag tänker, jag går till ICA. Vad är klockan? Ja. För jag gick till ICA häromdagen för att hämta ett paket. Typ så här 5:00 när alla hade slutat jobba. Och det var så mycket folk där och jag fick stå och vänta så länge. Men nu är 2:00 så där borde det liksom inte vara så mycket folk. Och så tänker jag att jag ska köpa nudlar. Jag klipper på mig. Sebbes hoodie. Jo, det är någon som har vet vad det är. Är det du, Siri? Nej, det tror jag inte. Vet du vem jag tror att det är? Selma. Jag måste putsa mina glasögon. Alltså de servetterna luktar inte gott. Så, nu ser jag. Jag tänkte visa er vad jag köpt på H&M. Det är ju så att jag ska börja plugga. Och nu kommer det bli första gången på typ 4 år som jag kommer få ha på mig vanliga kläder. Annars har jag alltid haft arbetskläder på alla ställen där jag har jobbat. Så jag har liksom inte så här haft på mig ordentliga kläder på typ 4 år. För alla andra dagar så har jag haft typ mjukiskläder. Jag känner att jag behöver uppdatera min garderob lite. Just i den här ordern så är det inga kläder utan det är bara accessoarer. Så jag köpte ett par skor som ser ut så här. Sandaler bara. Accessoarer och sånt här är perfekt att köpa på rean. För det är typ såna här grejer som typ aldrig blir utsålda i klädesaffärer. Det finns alltid kvar och de brukar alltid sälja ut det. Så jag köper typ, och har nästan aldrig gjort, köpt saker liksom i fullpris när det gäller accessoarer. För det är inte värt det. Men jag köpte 2 förpackningar med örhänge. Så här ser den ena förpackningen ut. Ja, guld med pärlor på. Selma? Vad gör du? Och så köpte ett sånt här big pack med massa olika örhängen. Såna här rekommenderar jag verkligen att köpa på rean för de brukar sälja ut dem för typ så här 39 kronor så får man så här många liksom. Och det priset, det är verkligen värt det. Sen så köpte jag ett diadem. Och det här är lite så här. Jag vet inte riktigt om det här kommer se bra ut på mig. Jag måste använda diadem typ alltid. För att jag klippte ju lugg. Och jag är inte alls nöjd med det. Så nu måste jag ju. Bara för att jag var så jävla dum och gjorde det så. Så måste jag ju få undan luggen på något sätt. Så jag köpte ett sånt här vitt med pärlor. Men det var det jag köpte på H&M i alla fall. Jag skulle rekommendera er att kolla in deras rea. Alltså de har rea på hur mycket som helst. Jättemycket fina kläder och sånt här. Men alltså jag köper inte kläder. Och särskilt inte online. För helt ärligt, jag vet inte vad jag har för storlek. Jag vet inte vad som passar mig. Och jag vill inte så här sitta och klicka hem typ 3 av varje. Bara för att jag inte vet vad jag har. Och jag hatar att köpa kläder innan man har fått pröva det. För
Alltså jag vill inte ligga ute med de pengarna och sen behöva gå och byta och lämna tillbaka. Och det är bara så jävla jobbigt. Men sen är det liksom så, om jag ska handla kläder på H&M så måste jag beställa online. För de har ju inte över storlek. Den största storlek i affären är väl typ 42-44. Och för det mesta så kan jag inte ha den storleken. Om jag vill ha någonting på H&M så måste jag typ beställa online. Jag fattar inte varför de inte bara kan ha alla storlekar i affär också. Det suger att vara tjock. Ja. För det finns inga kläder typ. Och särskilt inte om man som jag vill prova kläder innan man köper dem. Då finns det inte. Bara typ så här tantkläder. Som är jättedyra. Som jag ändå inte vill ha. Det enda stället som jag kan köpa kläder på, där jag faktiskt kan prova det innan, och som faktiskt har storlekar som stämmer bra överens med själva storleken. För liksom en storlek typ 40 på typ Gina Tricot och H&M är inte en storlek 40, utan det är typ egentligen en storlek 36. Men det, i så fall det enda stället som jag då kan handla kläder på i butik, det är på GKs. För liksom deras storlekar är då normalstora egentligen skulle jag säga. Men om jag får med andra affärer så är de ju väldigt stora i storlekarna i så fall. Men jag är glad för de här grejerna som jag handlade i alla fall. De här skorna tyckte jag var jättesnygga. Min hand, eller min mobil är fortfarande helt blöt efter jag spritade av den. Kolla vem som ligger här. En Selma. Och en Siri. Nu ska jag ta hand om det här. Så, nu ser det bättre ut. Jag ska ju ha min dator där sen. Så har jag bara mikrofonen stående där så länge. Jag ska ju typ, alltså jag ska ju fixa till det här vid skrivbordet sen när jag får datorn och sånt här. Fixa bland mina pennor och grejer. Typ om en månad när datorn har kommit. Vad gör du Selma? Ge fan i påsen. Varför är det så kul med sopor? Det är konstigt. Klockan är lite efter 8. Så jag tänkte att jag ska fixa hudvårdsrutinen och även lägga i en inpackning i mitt hår. Jag blev lite irriterad innan på min kamera, för den jag filmar med just nu, den är ganska känslig om det typ kommer någonting i vägen för där linsen typ sitter. Så funkar inte kameran. Och det hände jättemånga gånger. Så ja, jag har fixat lite här i hemmet utan att ni har fått se. Och så har jag ätit middag och kollat lite YouTube. Jag försöker verkligen ta hand om mitt hår just nu. För jag håller på att ändra min hårfärg lite. Än så länge så har jag bara gjort en hårfärgning. Men jag ska kanske göra en avfärgning till. Jag vet inte riktigt, för det känns som att mitt hår alltså har typ samma mörkhet i utväxten som här. Men att det här är bara mycket, mycket rödare. Så jag vet inte om det kommer göra så stor skillnad om jag gör en avfärgning. Fast typ som här är håret väldigt mörkt. Ja, jag tror nog jag ska göra en till avfärgning. Och sen när jag gjort det så ska jag bleka håret. Och till alla er som vill se hårfärgningsvideos och sånt här. Jag håller på att filma alla steg jag gör. Så jag har filmat när jag har avfärgat och så här. Så det kommer komma. Men jag vill liksom göra en full video där jag visar. Och inte liksom så här flera stycken, utan allting ska vara i en video.
Just nu har vi panik här i rummet. Som ni kan se där i topp. Nej, Siri! Den håller inte din vikt. Herregud. Där uppe sitter en fluga. Där. Ja. Ska vi ta flugan nu då? Där är den. Alltså hon är så jävla dålig jägare. Hon tar inte den. Selma hade klippt den med detsamma. Var är den? Den är där. Siri, den är rakt fram. Du trampade på den. Du står på den. Selma hittar den. Siri letar fortfarande där uppe. Jävla bokor. Den är här nere, Siri. Siri. Här. Nej. Alltså hon letar fortfarande här uppe. Och den ligger här på marken. Död. Siri, du är jättedum. Ja, alltså du är inte smart. God morgon. Idag är det fredag. Jag tänkte faktiskt gå upp och göra någonting, men Siri har lagt sig på mitt ben. Och hon kommer nog inte flytta sig på ett tag. Känns elakt att ta bort henne. Jag har gjort lite lunch. Nudlar. Precis ut och slängde soporna så märkte jag att doftpinnarna i hallen är slut. Så jag behöver ta fram den nya vi köpte. Vad kan den vara? Här kanske? Nej. Där. Så vi köpte denna senast vi var på GKs. Jag håller även på att städa här inuti sopskåpet. Alltså jag är så svettig. För jag har också precis städat inne på toaletten. Och jag håller på att torktumla så det blir så jävla varmt där inne. Svettas sönder. Flaskan var lite finare än den förra. Kan jag ta av den, den var inte fin. Och så pinnarna. Tada! Så ska den få stå här. Nu är det stökigt för jag har satt massa grejer här. Det får stå här i hallen. Jag ska tvätta katternas... matskål, Siri, eller inte matskål, vattenskål. Siri tvättar sina tassar här i så. Det ser inte jättenice ut. Alltså jag skulle gå in i duschen. Så ligger Selma och sover i duschen. Så jag bara, jag vill inte duscha. Så jag har lagt att störa henne, men sen bara, jag måste duscha liksom. Klockan är 8 nu liksom. Så jag plockar ut henne i duschen, bara ut henne och la henne på mattan istället. Går in i duschen, startar duschen. Sen så börjar jag känna något hårigt vid mina ben. Då sitter hon i duschen med mig. Så hon blir dyngsur. Och sen så har hon gått runt i lägenheten på mina nytorkade golv. Och sen så, nu så stod jag och smörjde in mig på badrummet. Så bara jag hör hur tvn startar och jag har stängt av den liksom. Ja, då är det Siri som startade en YouTube-video. Hej Selma. Jag är i alla fall nyduschad och fräsch nu. Jag ska faktiskt gå till ICA-runda och köpa
chips och typ godis. För jag skrev till Seb innan. För att han kommer inte vara här förrän typ 9:30 eller något sånt. Så jag bara, vill du sova direkt? Eller vill du typ se en film och äta något gott? Och han bara, film och äta något gott. Såklart. Jag vet inte varför jag frågar, för jag vet vad svaret på frågan är. Så här har vi inköpat. Köpte en sån här till Sebbe. Tänkte först att jag skulle köpa en cola. Men jag vet att han tycker om den, så jag hoppas att det passar honom. Så jag köpte Pringles och lite godis. Och så det är jättemörkt. Lur. Jättemörkt. Så jag tänkte att jag kanske skulle tända lite ljus. Jag har ju ljuslyktor där. Vad är det? Är han flyga? Ja. Vad är det? Oj. Har jag en tändare? Jävla Ikea-band de fastnat i. Åh! I tändaren. Vad händer där inne? Vad händer där inne? Hejsan. Hej Siri. Hon är jättebusig. Jag hoppas bara att hon får för sig hoppa upp på detta bordet här idag. Jag har tänt ljus, ibland hoppar hon upp där. Och nu är hon på bushumör. Och det är liksom ingen av dessa som är liksom rädda för eld eller så. Utan de pyromaner, de vill brinna upp. Ska vi ha den här i soffan tycker du, Selma? Den är inte så fin där. Vi såg precis Sebbe köra in i garaget. Jo, du har saknat din pappa. Jättemycket. Ja. Tråkigt att vara hemma med mamma. Kolla, där kommer han. Ja. Kolla, vi får bara läsa sig, Selma. Mattan har redan lagts fult. Spring, Selma. Spring. Hej. Hej. Någon ser idag. Mm. Oj, vad blöt du var. Hej. Jag har saknat dig jättemycket. Nu tar du på mig med dina corona-händer. Vilka corona-händer? Har du tvättat dem? Tova? Ja. Jag tar handsprit typ 700 gånger om dagen. Ja, men tvätta dem ändå. Wow. Okej, då startar vi Snowpiercer. Yes, these are his resolutions.